da. Ja, det är gott om. Det är då, tror jag. Det är perfekt väder i alla fall. Ja. Mulen. Låter som fan. Regnar lite, lite. Sätta den ryggen där. Ja. Fan, det växer till och med mossa på typ bryggan där ju. Gör det? Ja, vet du. Fan, vad kyligt. Åh, den här är stigande järnframmar. Ja. Åh, kolla båten. Jävlar. Båten läcker. Fan, vad ont det här. Halkar inte nu. Den kommer ramla. Nej, skoj. Kolla båten. Jävlar, vad mycket vatten där i den. Fan, vad mycket vatten. Ja. Oh. Fucking ja, bullshit. Ja, det är jädda. Oh my! Nej, nej, men är den riktig? Vad är det gädda? Är det gädda? Vad fan? Jo, det är den död eller? Att jag, ska, jag tror att den är död. Jag kan ju fan inte leva. Vänta. Oh my. Den lever! Oh. Den lever! Holy! Vad fan är det här för jävla bull? Vem fan har varit här? Vem fan har gjort det här? Det planterats gädding. Åh, fan! Fan vad sjukt. Nej, fan. Fan vad sjukt. Nej, vi måste släppa i den. Nej, fan. Den, kan, ah, den måste, kommer dö när som helst. Vi måste göra spänning i. Jag släpper i. Catch. Eller release. Säger vi bara. Det är ju fan mobbning och fisk i. Mm. Och nu börjar det regna också. Ja, ah, som fan. Åh, jävlar. Upp på oven. Ja, ah, för fan. Jag måste lägga mitt. Fan sjukt. Ah. Ja, jag måste... Ja, vad måste fan. Oj då. Ja, där. Där är den, där är den. Där, nu stack den över hit. Vad fan? Nej, nu får jag du. Ja, där jag tar. Ja. Oj fan, mobbning. Den är ju fan uppvid, alltså. Fan. Nej, det här kommer aldrig gå. Det känns som... Ja, nu börjar det regna, så jag... Okej, sitt nu då. Vad fan. Gotcha. Kolla. Ja. Vi får en gädda. Nu börjar det regna bajs också. Alltså ja, vi måste. Vi bara släpper i gäddan snabbt. Ja. Kolla, den ser ut så där. Ja, fett smal också. Ja, ja, vi bara släpper in den så där. Ja. Och där stack. Ja. Ja, sluta filma. Jag vill inte.